Hade du kunnat jobba som säljare? Ja, det skulle jag faktiskt kunna göra. Men om jag skulle lägga ner med allting skulle jag ändå kunna överleva ett bra tag. Kom igen. Han ska springa från kriminella. Ja, jag är ju kriminell själv så jag behöver inte springa speciellt långt då. Kom till Huskvarna, det vet i fan om jag vågar komma till Huskvarna, vet du. Tjena på Alibaba. Fan, just det, jag skulle skicka en hälsning till dig, det har jag glömt bort. Börja gymma vid Vättern. Ja, det kanske skulle vara något. Det finns så jävla mycket gym överallt. Ja, jag ber sig över. Jag kommer, alltså det finns ett sånt jävla stort svenska silo som Krippa kommer vara på med. Det är så jävla kul. Det är riktigt kul. Hur är det Mecka? Det är jävligt bra faktiskt. Vart i Jönköping bor du? Jag bor i Stadsparken, villområdet som ligger där uppe. Jag kan inte säga mycket om Jönköping, men det är en jävla fin stad. Vi har fått ett riktigt skönt välkomnande. Varför är du så skön? Ja, det vet i fan. Ja, Pia är så jävla förbannad nu kan jag säga. Hon är inte glad kan jag säga det. Hon är riktigt förbannad. Nej, vi har inte köpt hus har vi inte. Utan vi hyr ett litet hus gör vi. Det är riktigt trevligt faktiskt. Det må vara väldigt trevlig. Tjena det på dig Johannesson. Tjena på dig Mohub. Fan vad kul att se er. Jag kan säga så här, idag ska vi betta på ordentligt. Eller i alla fall en femma. Du vet, sådana här slotts är de absolut roligaste slotten egentligen. För att de här jävla slotterna kan man i alla fall vinna lite balanter på. Hade du kunnat byta ut Linnea mot någon bror? Nej, absolut inte. Vad menar du med bror? Alltså en jävla konstig fråga faktiskt. Grim video, Rast. Tack som fan. Ja, men någon, alltså jag kände ju så här att någon jävla ordning får du vara på. Ska jag sänka balanten lite? Nej, jävla slotts annars. Det är riktigt kul att sitta och spela på. Jag kommer släppa en skön jävla video. Räkna med det. Vad gör L? Hon ligger i soffan och scrollar på TikTok. Ja, Pia vet du. Jag fattar inte varför Pia alltid är på mig. Här kommer jag in och vi spelar lite skönt kasino. Lite Boca Fra som är kasino. Det är ditt favorit. Då ska Pia förstöra min dag. Yes, det kommer bli CS-streams. Jag kan spela CS imorgon redan. Och jag ska prata med Jacke sen. Jag har faktiskt gått in och spelat lite CSDM idag. Det var så jävla länge sedan. Alltså. Ja, vi har redan bytt adress. Det kommer i veckan. Ja, hon har riktigt fin bakdel. Nej, men så relation och bra. Vi har väl en bra kommunikation med varandra. Mer än så är det ju inte. Men det är skönt att i alla fall att vi kan kommunicera lite. Tror du Rasktrolla? Ja, det är det säkert. Frank och TV. Får man komma dit och trycka på storvinst? Det får du jättegärna göra. Nej, jag behöver faktiskt en storvinst idag. Crazy Team, varför lider du inte? Det är galen vinstchans. Men jag tycker inte om sådana slott. Jag kan säga så här, den här växten är riktigt jävla fin. Tjena på dig kingen. Tjena på dig Luggo. Välkommen gubben. Vad gör Anjo i ditt kylskåp? Yes. Jag spelar på lite olika kasinos kommer jag göra nu här dagen efter. Det beror på vilken slottprovider vi ska spela. Tjena på dig Liam. Fan vad kul. Tjena Vodka Sauri. Jag menar om du hade kunnat byta ut Linnea mot någon annan tjej bror. Aha, nej det hade jag absolut inte kunnat göra. Fan, och Kronkalle jagar mig hela tiden, säger de. Det är för jävligt. Nej, det är mina riktiga pengar. Tror du Ronaldo gör mål idag? Jag hoppas det. När spelar han? Skulle du vilja zonas med Anjo? Det kan jag säga direkt på en rak arm. Men det kommer vi aldrig göra. Vi kommer aldrig bli sams. Däremot skulle vi träffas så att det kan bli stora problem istället. Logo! Jag hoppas du har löst allting nu. För på onsdag smäller det. Linnea skriver ju med killar hela tiden, Krippa. Nej, gör hon det? Jag ska fråga henne. Älskling, skriver du med killar hela tiden? Ja, hon gör det hela tiden, sån. Vad tycker du om vad är problemet? Men vissa videos har väl varit lite... Nej, det gör du inte. Ja, men vissa videos han har gjort faktiskt ganska kul. När åker du utomlands då? Det är när vi åker till Kroatien för Ultra. Det är en halv vecka kanske. Det är om en månad. Nej, det är ju för fan en månad kvar. Sitt inte och myt där borta nu. Kommer ni onsdag eller? Ja men Lugger, alltså saken är så allt måste vara färdigt till på onsdag. Det ska inte vara tomt. Det ska vara överfullt. Vad är det för jävla buschlott det här då? Vinner ju inte ett skit själv. Nej, den här slotten sög. Jag brukar tycka den här är kul. Vi ska spela en riktig jävla favorit till mig nu. En sån här liten rackare. Fan, en quickspin. För nu ska vi jaga en storvinst. I wanna be. Fan, hur kommer man åt alla spel? Det kan vara bra om jag kollar upp allting innan jag ska börja spela. Jag ska spela den här jäveln Lucky Charm. För den här kan man spela på en gammal pizzeriahak. Ja, de skriver på DM, men det vet jag också att de gör. Jag pratar ju också med honom på DM. Hon skriver med Edwin Turnbro. Ja, det tror jag också nu. Han är riktig favoriten. Det är min favorit. Han är pisstråkig. Nej. Börjat det nu. Jag säger till vilka kreatörer som är roliga och inte. Nej, finns inte älg på denna. Där kasinot som kommer det finnas älg på. Jag kommer spela på olika kasinos nu här efter.
Ja, idag spelar vi på ett fantastiskt kasino som heter 24 Slots. Här kan du även sätta in med Klarna för er som inte har någon deg. Jag sitter i vilka som är roliga. Nia skriver med sig, ja, det är faktiskt sant att de gör det. Nej, det här är inte då. Det här är 24 Slots, det ser du ju där uppe i hörnet. Imorgon blir det inte ett jävla... Jag kan säga så här, nej. Fiskspelen betalar ingenting. De där, tjena på dig, user! Kan man få en liten bonus kanske? Är syster till bolag... Är det systerbolaget till 88? Ja, det kanske är det. Kolla får du se. God kväll på dig, Hannu. Fan, vad fin du är. Det kommer vi sluta med att vi kommer spela alla Megaways Buffalo skit istället. Men jag måste prova lite nya slots här. För jag känner liksom att någonstans behöver vi en alltså, sofistikerad god vändning. Ett skönt backslick. God kväll, tjena på dig Micke. Jag kan först, jag kan säga så här, Klarna gillar inte mig. Kommer du betala skulderna? Det är, om Luggen och jag kan gå i god för varandra, då kan vi göra det. De är bannare. Varenda jävel är bannad. Ja, jag får prova att åka till Gränna faktiskt. Gränna har mig varit det på gången, men alltså, vi är ju mest varit här för att leta klubb. Min broder Krippa, hade du Linnea kunnat bli ihop med en följare till? Nej, som vi är tillsammans då. Det var konstigt om vi skulle byta ut varandra mot någon följare. Den enda som Linnea får vara ihop med Luggen. Jag säger som Gambino 23. Man delar lika. Skönt att du växt, eller hur? Vi är ju en familj. Gambino 23. Nej, det är verkligen inte, Rappe. Det blir inget. Nej, det blir inget polyförhållande heller. Vad jävla konstiga frågor alla har. Nej, Klarna gillar nog ingen. Luggen, gillar Klarna dig? Är det många människor som är dumma i verkligheten? Om jag ska vara riktigt ärlig, sen vi flyttade hit, vi har tagit extremt mycket bild. Vi har inte träffat någon människa som har varit ond. Vilket ställe i Jönköping? Vi bor i villområdet som ligger vid Stadsparken. Jag är inte så jävla bra på exakt vart ligger. Jag kan säga så här, den här växten hittade jag direkt när han kom. Det finns ingen bonus här inne heller. Jag ska spela mitt favoritspel nu. Men det, har jag råkat skriva någonting? Det ska finnas så många där. Providers, så tryck bort den här jäveln. Most popular AZ. Det ska finnas så många quickspill-spin som helst. Nu har jag tryckt in på någon skit igen. Jag har Book of Slots. Så säg det då, här. Ja, hej. Tjena på dig, chatten. Tjena, chatten. Chili pekante blir det nu. Nej, Rask är verkligen inte smart. Hauktau, det kan säga så här. Chili pekante. Den här jäveln kan slå. Den här kan betala. Till grund och botten. Boom, pst, boom, boom, pst. Glöm inte det. Tjena på dig, JP Gustafsson. Här kan ni se. Här kan ni använda min länk. Imorgon, jag kan säga så här. Imorgon kommer det komma en sida som ni kan gå in på. Som har bara med mig att göra. Där alla kasinos jag kommer spela på är raddare. Ni kommer kunna sätta in pengar och sen spela med noll omsättningskrav bland annat. Det kommer bli helt fantastiskt. Den här delen har jag fixat bara till er. Tänkte att kunna sätta in ett par lax och sen spela utan omsättningskrav. Hariba, sitter ju och levererar istället. Det har ju skithög volym på mig. Är det hög volym? Ska jag sänka lite? Jag ska bara se hur vi ska betta en hundring. Vad tycker du om Pia Pettersson? Jag hatar Pia Pettersson. Henne kan man fan inte lita på. Ja, vi bor i Jönköping. Hamrar upp vinsterna nu. Ja, för vi behöver lite chili på kantarna. Så måste vi köpa en bonus här nu. Nej, vi kan inte tänka oss vara singerkällor kan jag säga. Här, jag måste fixa till så ni ser balanten. Häng kvar. Jävla spelen alltså. Tack som fan för en verifierad sub och kräftan. Nia skriver med Pia, det gör de faktiskt. Så jävla jobbigt då, få tag på den eller fan. Balanten kan ju inte vara där, vi får höja upp med och lägga mig här så länge så att vi ser balanten. Fan, att man alltid ska vara så jävla problematisk alltså. Kom hit med det. Dum, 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 dum. Bästa stället att röka håll på i Vastin, du, jag vet inte. Fråga Jacke, jag har aldrig rökt någon jävla piss i håll. Analys! Vi har tre rum här faktiskt, så att vi har ett extra rum. Nej, men det funkar inte med Chloe och sånt. Alltså, jag måste vara i Sverige. Men vi kommer ju resa lika mycket för det. Men vi vill ha en bas också. Så här är det. Det är inte speciellt kul att vara på resande fot hela tiden. Och sen varje gång man kommer hem och ska stanna i Sverige ska man bo på något jävla pissigt hotell eller något. Det är inte kul alltså. Nej, det skulle jag inte kunna ha vodka sour. Jag delar inte med mig om henne kan jag säga. Skedar du och Luggen? Ja för fan, vi skedar. Det är lite då och då. Ja, men jag ska vara riktigt ärlig. Är det bonus nu? När jag och Luggen varit ute och festat. Vi är inte speciellt bra på att sova. Vi vill göra en massa annat roligt istället.
Vad tror du krypto och på Gustafsson gör just nu? Just det, tror jag att han ligger i en cell och håller på att chilla. Vi vill ha bonusköp. Ja, men då får jag väl bjussa på en jävla bonus då. Och jag köper inte för 10, där kan jag säga direkt. Den är X direkt där. Vi blåser på och köper ändå. Vi kollar vad en sån här jävla. Vi blåser på för en 300. Får köpa en jävla god bonus här. Kom igen nu för fan. Jävla växtjävel. Ja, jag vet, men jag har haft, jag spelat in videos och sen varit och handlat och fixat med boendet och skit då. Ikväll släpper det, idag kommer miljonen. För fan, lugn. Nej, jag vet att miljonen är nära nu. Nej, jag har inte provat den. Vart är bästa kebabsåsen då? Ja, sova är för amatörer. Det... Vad sa du? Ja, är den då? Ja, problemet med mig, Oskar, är att jag har ju varit i USA jävligt många gånger innan, va? Men jag har ju ett litet suget brottsregister som ligger och släpar nu. Men jag ska försöka ta mig dit. Lugge kanske känner en kontakt så vi kan ta oss över. Det blir inte så jävla svårt för det. Alcamo eller Prima, det måste vi prova, gumman. Ja, det får vi göra. Jag är fan varit tvungen att snacka mat, jag blir skittung. Skojar du? 3 euro! Nej! Nej, allvarligt talat, jag spyr rakt ut. Allvarligt talat, hämta en langare, vad fan är det här? Nej, här kan du sätta in med Klarna bland annat. Du kan sätta in med Klarna svenska. Du kan sätta in med alla kort här. Den här är ju legit, den här sidan. Den är pistol24slots.com. Nej, vi måste köpa ett litet baj igen alltså. Ett litet baj. Vi kan inte ge oss på den här. Jag vet att den här kan släppa. Om Linnea är svartsjuk, jag ska kolla. Är du svartsjuk? Nej, hon skrattar och skakar på huvudet. Hon är precis svartsjuk. Jag är inte svartsjuk. Jag kan säga så här. Jacka har gått in och investerat i 24 slots. Det är inga problem. Ja, man kan sätta in med Klarna här faktiskt. Tack så fan, Sone. Blåst fullt med Klarna bara. Glöm inte använda min... glöm inte sätta in här då. Jag har skrivit skönt utrosäcken, kasino. Sätt in på den där länken. Tjena Kiki, vi behöver lite gött i på onsdag. Lös nu. 10 räcker. Det finns mycket spel här. Men det kommer komma ännu bättre. Men den här är bra, det finns många sköna providers. Vi spelar ju alltid samma skit annars. Jag dunkar in max på Klarna nu. För imorgon kommer det komma ett sånt jävla bra erbjudande till er. När ni kommer kunna sätta in pengar utan något omsättningskrav. Det är inte många som ska fixa sånt deal. Men Klippade Kräfta kan göra det. På grund av att den är som en jävla Tele2-försäljare. Skulle du köpa en jävla mobiltelefon kan du köpa en hel jävla salladsbar. Samtidigt som du köper en husvagn. Samtidigt som du köper något annat än tv-kontroll. Samtidigt som du vinner rastkanal och de andra kreatörerna. Inga svårigheter. Vill du prata med mig kan jag prata sin i helvete. Skulle du vilja ha någonting kan jag sitta och fixa allting. Sorry som fan. Ibland kan jag prata mycket. Vi bor uppe i stadsparken. Nej, inte Råslätt. Vi bor inte där. Vi bor i de fina villekvarteren. Skitsamma vart sidan är lanserad. Vad har du blivit, någon jävla skumtomte? Allvarligt har vi inte ens vidare till nästa jävla nivå ens. Ta den där igen lite snabbare. Det kan jag absolut göra. Vem fan bryr sig om saker och ting finns innanför EU? Så länge man är innanför EUs murar. Nej, gick åt helvete den här. Nej, vi blir inte. Flytta till Ljungarum för fan. Jag ska inte flytta mer på ett bra tag nu. Örebro-kille till skumtomte. Ja, ska du hänga med Danu och dem ner till ner och bete er nere i vad heter det? Rådås i natt. Det är 1 miljon BC. Är det en mammutjävel på? Kan du räkna med att jag dyker in här? Har följt dig i... Ja, nu kan man inte spela den där slotten för man befinner sig i ett helt annat land. Då får man dunka på någon jävla VPN också då. Det är som vanligt. News of Dino Look. Jag ska spela mina goa spel igen. Att jag alltid hamnar på fel sida av lagen. Spela Book of Ra, vänta 3 sek mellan varje klick. Får man bonus då? Vi ska spela lite mer Megaways. Jag är faktiskt jävligt kär i alla Megaways-slott. Den här till exempel, Vikings, är en av mina favoriter. Är det inte? Det är klart som fan, den växt. Jag sa det. Tack så fan Elliot för subscribe. Jag uppskattar det jättemycket. Så ska jag dunka på ett sms-lån och lägga in på sidan. Jag kan säga så här. Ingen blir gladare än Krippa Superkräfta då kan jag säga. Kan du inte förstå att det finns en hotbild? Mig menar du? Så här är det. Alla mina hatare, ni är jätte välkomna och försöka sätta ner mig i graven. Skicka allt ni har. Skicka allt. Sätt er ner utanför så går jag ut. Vi köper en bonus. Ja, nu ska vi kanske på något gånger ett. Köp en 12 och vi börjar på 2000. Ska vi gambla? Utanför nu? Nej, du är inte utanför nu. Vad mäter armarna? Oj, 46 cm tror jag. Varför man inte får notiser på mig? Jag vet inte. Det är väl som vanligt att de ska försöka snöra åt mig. Vi ska prova på den här nu. Tack som fan, Snorreboy. Ja, för fan. Vi är grön. Vi gamblar vidare. Gamblar vidare bara. Jaha då, vi gamblar vidare.
Oho, vi gamblar vidare, kom igen nu. Nej, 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 fan! Nej, vi kör en gång till. Fan också, allvarligt talat. Jag trodde att vi var på en god fot där, alltså. Vi ska gamla vidare. Vi har varit i Jönköping. Du, man får lite kolla på. Fan, fan vad nice. Vad ska jag fixa för något, eller Chapo? Jaha, du menar att du inte får någon notis. Jag vet inte varför, faktiskt. Jag skojar, du allvarligt. Jag kan inte ha sån här jävla otur. Jag ger mig inte. Jag är som Nils Ligan nu. Jag kommer ligga här tills jag dör. Försvinner pengar. Jag kommer sätta in mer. Tjena på det, sketsor. Kom igen nu. Den här måste vi ha nu. Oh! Nu ska vi gamla uppe. Ja, ja. Ja, ja. Nu gamlar vi inte mer. För vi måste ha den här kollektorn nu. Gånger fyra. Vi börjar på den här nu. Kom igen nu. Ja, men det är ingen som kan kidnappa Elle. Hon är runt mig här nu. Hon är säker. Ja, för fan, Anjo. Jag tänkte säga, du kommer bara ha råd att hyra huset ett tag till nu. Så jag passar på att hyra hus jag med. Tjena på dig, Linnea. Välkommen in. Hur är det i Avesta? Ramlar du ner i Avesta med pizzan? Jag har ätit så jävla mycket god kebabsås idag. Då. Nej, det var inte igår. Nej, jag vet. Men idag, nu är jag tillbaka. Fan, vad kul att höra. Jag säger bara en sak. Lyssna på den här då. Analys. Den här är jävligt fin. Gånger sju. Kom igen nu. Nej, jag tycker Jönköping är riktigt trevligt faktiskt. För jag har träffat jävligt mycket fina människor och skit redan. Nej, det har varit jävla trevligt faktiskt. Ja, det kanske är det. Men det är inte bättre att vi kastar upp varandra i en ringjävel så jag kan visa. Kommer du ihåg, grabbar? Kommer du ihåg det? Knocka Tyson! Nej, jag ska inte visa min lille man. Mycket vatten i Jönköping. Extremt mycket, extremt mycket. Lätt att dricka, lätt att dricka. Nej, jag har faktiskt aldrig gått. Vi åker alltid bil uppe på backen. Men vad i helvete är det för vinster? Allvarligt talat, det har tagit ett par dagar. Varför flyttar ni hem? Ja, jag har ju sagt det har med min dotter att göra. Det är dyrt, fast jag kommer på en sak. Det är dyrare att bo i Sverige. Det är betydligt dyrare att bo här än att bo i Marbella, kan säga. Inte med hyresmässigt, men om man ska kolla till och handla mat och bil och allting. Vilken jävla busch det här är då. Det här var inte bra alls. Det är sista gången vi spelar den här. 192 euro. Nej, du äger inte ditt hus, Anjo. Du äger inte ett skit. Du har verkligen noll. Inte ens dina ungar har ett sparkonto. Det är riktigt jävla illa. Tjej, du kanske har skaffat så jävla många så du ska slippa spara åt dem. Du kan säga så här, Return of the Kong. Jag är på väg nu. Nej, jag vet att det inte är Anjo. Det är hans syster. His sister is inside here. Nej, jag tror inte att det är Anjo. Jag hoppas inte han sitter i mina livestreams. Det hade varit riktigt sjukt. Hata Krippa Munchsjö. Nej, det gör jag faktiskt inte. Tycker det är trevligt här. Ja, men med subba så kommer jag till LA. Men jag kan inte säga att jag kommer till LA. För då ringer varenda folk, varenda myndighet på mig sen. Ska Krippa spränga Opa på lördag eller? Nej, men jag ska faktiskt ut i veckan. Jag ska hämta Chloe på söndag igen. Jag har en varannan vecka. Så att vi kommer faktiskt gå ut och festa nu i veckan. Det blir nog lillördag. Jag är riktigt jävla törstig, kan jag säga. Jag har fan inte druckit på evigheter. Vad är det här för jävla bonuspaj? Vi ska ju ha lite balanter kvar. Kom igen nu för fan, din lilla schimpans. Du sviker inte nu, kan jag säga direkt. Är det så att du försöker hoppa bort ifrån den här jävla? Kom hämta en banan jävla, hämta hem igen. Kom igen. Han ska springa från kriminella. Ja, jag är ju kriminell själv så jag behöver inte springa speciellt långt då. Hör du, älskling? Jag är kriminell. Ska inte jag säga mycket? Nej, jag har fem rollies. Tick, tack, millen, bara i watches. Bop, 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 bop. Jag är väldigt glad. Det är ganska lojal. Jag glider runt och delar ut pengar på stan. Jag klickar på en liten knapp. Mina jungis, de springer i kapp. Vi åker Mercedes-Benz med rattar en Audi varje dag. Jag gillar inte folk som käkar kexchoklad. Woo! Ja, det har blivit mindre faktiskt. Det har blivit lite mindre. Det är väl på 600 kanske. Köpa han den. Hur betalar man med Klarna? Du, jag har inte en aning. Jag kan inte ta någon på Klarna. Jag skulle behöva hämta en jävla mycket massvis. Säg till Luggen att han ska börja streama med. Det är jävligt kul faktiskt att Luggen har börjat streama. Han förtjänar det. Kul liv, Linnea måste ha med dig. Hon får inte göra någonting, bara vara med dig. Älskling, du får inte göra någonting, säger de nu. Är det tråkigt?
Om du ska gå utanför, ta med GPS-pucken i så fall. Jag ska sitta och kolla. Köpte en roll i Dubai. Ja, det har jag gjort. Jag köpte av Watson. Josef Swady, han har ju sålt till alla rappare med. Fast de är inte så jävla billiga i Dubai. Det enda som är bra är att du kan betala dem i krypto. Det stinker här. Svetsa bajs. Och det kan inte vara jag då, med tanke på att jag inte jobbar som svetsare. Länka Luggens Twitch. Han heter Luggo25. Luggo25 på Twitchen. GPS-pucken. Så jag ser att han håller sig i närheten. Men vad är det för jävla cirkuskottvinster? Utgång i Jönköping. Ja, men det blir nog på onsdag utgång. Lillördag. Är det bara jag som satt på en... Ja, det är nog faktiskt det faktiskt. När blir CS då, den jävla dålig? Jag spelar faktiskt lite CSDM idag. Försökte värma upp lite, det var ju ett tag, så man är lite smått rostig. Nej, jag kan säga så här, jag badar inte i svensk sjö. För det första är det pisskallt och sen gillar jag bara saltvatten. Käften stora, vad ska jag svara på allvarligt talat? Då skickar ut din syster istället så ska vi lamsvå Sverige, menne. Nej, jag kan inte visa lilla draken. För att han är för stor. Det här jävla avspelet gav inte ett skit heller. Nu ska jag hitta ett spel som verkligen kommer ge istället, kan jag säga. Och det är inte Jack Sparrows spel. Det är Eastern. Den är riktigt fin. Jag var faktiskt jävligt bra på CS förut. Men jag är så jävla gammal nu. Du vet, jag hänger inte med. Så då, kungen bjuder in dig till Kungsbacka den 19 juli för streamfest. Nej, jag ska inte komma på någon streamfest. Det kan jag säga direkt. Streamfest. Ja, det kanske hade varit något. Krippa på en superstreamfest. Pratat något mer med Jocke. Ja, men alltså, saken är så här att ni misstolkar allting. Det är så jävla komiskt egentligen. För det sitter alla och skriver till Jocke sen. Så här är alltså, jag och Jocke har en vanlig kommunikation. Vi pratar alltså med varandra. Försöker hålla en skön ton. Det är inte mer än så. Hade du kunnat gå på Diddy Party? Ja, men vodka, du får fråga henne alltså. Hon får göra exakt vad hon vill. Jag får också göra vad jag vill. Sorokungen kommer bli, ja, kommer bli lite... Kommer Krippa komma hem till mig på streamfest? Ja, det beror på vad du bjuder på streamfesten. Jocke har väl kontaktförbud på... Nej, det tror jag verkligen inte han har. Har du flyttat till Jönköping? Yes, vi bor i Småland nu. Ja, ja, två gånger minken. En när man vaknar och en på dagen. Kom igen nu, landa då för fan din bonussymbol. Nej, han skiter ju inte. Han skiter inte. Som vanligt, vi tågar på fortfarande. Får du verkligen göra vad? Nej, inte, kanske inte vad jag vill, men det får något, alltså det, där kan du specifikt kan du ju dra en jävla parallell om den där grejen, där kan jag säga. Nej, jag vill inte göra något. Vad vill du göra? Du får göra exakt vad du vill. Ja, du ser, jag får göra vad jag vill. Men är det något du vill göra? Vad skulle jag vilja göra? Jag är väl här igen. Ja, men jag får väl inte gå och skjuta någon på stan? Vad tror du att de här menar? De menar att de vill göra en superresa. Jag kanske inte får ligga på galonmadrass eller? Ja, ett runkrum vill jag inte heller då. Jag behöver inte ha det. Nia vill till Strängsnäs. Ja, men där får hon inte, för där är räven och grabbarna. Och där kan ju bli jävla problem sen när jag ska komma och försvara. Jag ska alltid ligga när jag ska streama. Vänta, så bara sänka kameran lite. Jag måste upp med benet. Aj, så fan. Allt för jag, för fan. Jag kan säga du. Allt för content. Där grabbarna gör allt för content, kan jag säga. Lyxor på grannen med Ikea. Ja, det gör inte jag. Det är bra långt till Ikea härifrån. Där kan jag säga det direkt. Det är 7 kilometer till Ikea härifrån. Om du menar den som ligger vid A6. Nej, jag håller strumen inte på BC Games nu. De kommer avlägsna sig från den svenska marknaden. Ja, det här ser inte bra ut, kan jag säga. Det är som vanligt då. You wanna get ballante. De ska avlägsna sig från den svenska marknaden. Den här är riktigt fin. Jag för fan 128. Kör en analys. Vad gör de om Linnea sticker? Nej, men hon sticker inte. Jag fattar inte varför alla alltid ska fråga på den. Jag vet inte vart skulle hon sticka någonstans. Hon är ihop med en av Sveriges absolut rikaste män. Det är exakt samma växt som dig. Men ja, så ska det låta. Jag gillar växter. Ja, men vinsterna verkar BC vilja ta tillbaka.
Fan vad kul, det är så jävla kul man inte streamar på dagen och kommer in och det blir världens jävla goa grej. Fick, jag vet faktiskt inte vad som gjorde att, att de valde att avsluta den svenska marknaden. Jag tror det var dels SVTs dokumentär, men sen så hade vi väldigt mycket kreatörer som gick ut och gjorde jävligt mycket onödiga videos som massa jävla fake grejer och skit. Jag tror att den enda som har kvar, som har någon vecka eller någon månad, det är Fredrik Rinaldo tror jag. Nej, han tjänar ingen deg. Vi drar en bonus på den här nu. Allvarligt talat, vi måste... Slottarna måste mjukas upp nu. Jag hör ju... Jag har så jävla svårt att koncentrera mig när jag sitter och spelar med musik hela tiden. Ja, man måste ju verkligen suga upp som man ska ha en skön analys. Vi kör en nio här nu. Det spelar ingen roll om vem som har licens eller inte. Det spelar inte... Går ut snart, han har sagt. Ja, jag kan tänka mig att han har bara några veckor kvar eller någonting. Jag hade ju ända sedan början av februari fram till... jag kommer inte ihåg när det var. Men alla har ju olika dealar och skit. Jag har inte en aning om vad de hade. Är det L som står på huset? Nej, det är grannen som står på allt. 18 säck är rekord på analys menar du? Nu är det bråk med Lakan, jag kan säga så här, han är riktigt... Åh, det är bra! Nu så! Nu börjar det hända lite här. Vi kan prova en superbonus. Nej, jag sa ju precis att jag inte hade någon deal. Jag sa att alla haft olika dealer. Men jag har ju spelat för dem i kasinot. Men det är inte, jag har inte fått som de andra har fått. Alla har olika hela tiden. Och det har jag hävdat sen start. Och det här gav inte ett skit. Det är riktigt dåligt. Men hunden, så här är det. Jag förstår, vad har du om året 300 000? Vi som spelar kasinos, vi har mer än 300 000. För vi vinner alltid. Men jag verkar förlora alla mina 300 000 nu. Så det blir lite småtråkigt kanske. Men jag får blåsa på. Ibland brukar jag åka upp till Jönköping. Ja för fan, det är klart. Träffas vi ute så, vad heter det? Så det är givetvis klart att du får ta en bild. Inga problem. Ancient Temple, finns den här? Ah, nu kan ni komma med lite goa slott nu då. Populära slott skulle fan inte ha ancient. Kommer upp här, ancient temple, ancient secret. Det är dum. Fish and Nudge, ni som har spelat lite goa jävla kasinoslott här nu, kommer något gott för mig här nu. Nej, man vinner aldrig på kasino. Ja, det är lite då. Fan, men de här har inte såna providers. Idag ska vi spela lite nya providers. Jag hinner inte läsa allting ODB, det är så jävla mycket. Jag tycker att jag snackar så käften bara faller ner. Så får du ge mig en provocer. Jag skulle vara skitkul om någon vågar komma fram på riktigt och ge mig kritik istället för bara göra det på internet. Jag hade faktiskt uppskattat det extremt jävla mycket, känner jag. Grodjakten. Nej, det finns inga grodjakter på den här då. Men däremot så har vi en liten god Buffalo. Den blåser vi på. Sen har vi Wolf Legends med. Det har gått ner för de flesta faktiskt, Wolbert. Det är ingen... Ja, det är väl Perra som ligger kvar på väldigt högen. Vad sa du? Ja, det är sommar med fotboll och skit. Men vi nöter på. Jag tycker det är kul att streama. Jag gör det för att jag tycker det är roligt också. Allt handlar inte om hur mycket tittare man har hela tiden. Jag kommer. Mycket bra, mycket bra. Grattis som fan, Elias. Ja, det är klart. Jag håller inte på med den där skiten, men du får prova. Den jävla bajsdrog. Men finns den? Finns Dead Canary? Så provar vi den. Den ska jag kopiera här då. Dead Canary. Hur fick du min frisyr då? Den är jävligt svår att få, kan jag säga. Ja, det här är faktiskt, det är riktigt skön stämning i den här chatten jämte. Ja, det uppskattas jävligt mycket. Portugal och Slovenien idag på tv. Fan vad nice. Jag ska inte se bajstekaren live. Hur känns det att El dissar en av... Jag tror inte att det är sant faktiskt. Men tyvärr, jag tror faktiskt jag har mer sås än den mannen, tyvärr. Blir det någon resa till Kroatien? Ja, men det blir det. Vi tänkte dra på Ultrafestivalen. Vi har raggat upp ett gött gäng nu. Nu jag skickade bilder. Det är bättre att vi träffas i verkligheten, tror jag. Ja, han har gjort det. Rasken, han har stekt sin egen lilla kurv. Det är så jävla dåliga vinster nu.
Vad menar du efter? Blir det någon resa? Ja, för fan, det blir det. Det blir det hela tiden. Ja, det är inte så att jag sitter hemma resten av året sen. Ja, skicka allting vodka så på det. Det hade varit jättekul, för nu vet jag att det inte kommer dyka upp något på DM som vanligt. Kom igen nu, räv då! Varje! Vad tycker du som Ludse? Jag vill också ha en ding. Nu då, nu börjar det hända något, va? Ja, ja, för fan, vi är uppe i 2.35. Kom igen, nu gånger 14. Liten ylande. Nej, nej, men lite yla är ett skit. Det kommer komma sidan med Pragmatic, men jag kommer spela på 3 stycken olika. Ska blåsa på en till rackare på den här jäveln, kan jag säga. Träningen går super. Den har inte gått så här bra, alltså, sen förra året. Den går riktigt bra nu. Kommit in i ett riktigt jävla bra mode. Kör Pirots 2 sen. Den finns tyvärr inte här. Gillar du inte Megawasen, Filfall? Jag tycker Megawasen är den godaste. Ja, Vodka Sour, vi har ju hört den där 40 gånger nu. Jag hade uppskattat några goa bevis, men det hände ju aldrig något med dem. Mentol! Ja, det är ju inte ett skit. Det verkar inte vara någon som kan göra någonting när jag vill spela. Jag tror Tony Sekelius och Sedas gillar varandra ändå. Nej, inget mer BC. De kommer sluta köra på svenska marknaden. Ja, skicka DM. Kan jag kolla sen. Kör en mentor på 36. Den kan vara jävligt svår. Vilka jävla börsvinster alltså. Ja, vi ska prova Dead Canary efter den här. För jag kommer aldrig mer spela den här jävla slotten. Det kan jag säga direkt. Dead Canary. Jävlar vad sekten kommer igång. Jag kan säga så här. Den där sekten kommer aldrig sluta då. Canary. Dead Canary. Det finns ju inte Dead Canary. Eller det är det jag som står ett fel nu igen? Skapa en rastslott. Jag ska spela sekten slott nu. You cannot be the no. Dead Knight. Alltså det är lite småkul med roliga nya slots. Men kan ju vara kul om man vinner något då. Rask har skaffat en stor jävla tupé. Den här då. Nu blir det en French and Fishy. Sen byter vi. Du skulle väl inte stanna i Sverige. Det som är gött med mig är att jag kan ju resa runt då. Dubai. Marbella. Bangkok. Alltså de här tre ställena är inga billiga ställen att vara på eller. Men vi måste ändå ha en bas. Vi måste ju ha någonstans. Du kan ju inte komma hem till 2 resväskor som står packade hos morsan och farsan hela tiden. Det funkar inte. Det är skönt att ha en bas faktiskt. Det är skönt att ha ett hem. Skönt att komma hem. Ja, det kallas ju inte fly då. Så jag vet inte vad jag ska fly ifrån. Alltså så här är det ju. Om jag hade gjort alla de här sakerna som folk har anklagat mig för. Jag tror att de hade gripit mig direkt om jag skulle rikta det. Utredningen tar tid. Ja, men alla bevis finns ju redan uppe. Så vad är det för jävla utredning som ska ta tid? Ja, jag pratade lite med honom förut då. Nu ska jag köra. Jag kan säga att spela slots, det går rent. Det går faktiskt helt åt helvete. Jag säger bara en sak. Analys. Den där är bra alltså. Den där är lång och bra. Skit i analys, Hasse. Fram med fiskarna. Fan blir som analys, Hasse. You can't. Vad som hände med honom? Han tappade alla sina kunder. Den här var riktigt bra. Springer hem till mamma. Varför ska jag springa hem till mamma för? Jävla pajas. Ska jag träffa dig? Ska jag sparka dig så du ramlar? Och så ska jag lyfta upp dig igen. You cannot lie. Kan inte nedra en analys? Prova en analys. Nej, där borta. Nej, jag får inte huvudet när du gör. Varför får du inte huvudet av analysen? Ja. Någon ska köpa en krippakeps, en specialare. Ja, du får väl komma och utmana mig. Kommer inte Kronkalle tala med Amre. Det är Nias med Amre. Och nu! 183, jag säger det nu du vänder. Kör en analys nu. Nej, jag vägrar. Nej, du måste dra en analys. På med analysen. Annars kör kepsen framåt. Nu mycket nu. För fan, vi är back. Ja, 2 gram. Ja, där kan jag lätt gå med på. Alltså, vilken jävla fiskdag. Jag tror att hon är rejält sugen. Jag kan säga så här. Fiskarna ska betala en gång. Dumpa sump på dum. Kom igen för fan en god analys.
Locka med plinko. Nej, men alltså på den här sidan, jag kommer, som sagt, jag vet inte hur många gånger jag ska behöva förklara det här. Men jag kommer spela på 3 olika sajter. Det här är en av dem. Och de här kör lite så här gamla jävla sköna 60-talsslott. Och sen så har vi de gamla vanliga providerserna. Vilket kommer resultera till att vi kommer spela 5 olika spel. Det är bara pragmatic slots. Mammas place här, lilla komiska. Ja men Stora, du är jättevälkommen till Jönköping. Säg när du är här så kan vi bestämma. Ska vi se om du är lika tuff i verkligheten. Kom igen, nu fiska på då. Vi har flyttat till Stadsparken. Det är villaområdet som ligger där uppe. Ja, det är 60-talet. Det är en gammal god automat. Ja, du får skriva Vodka Sour på Instagram istället. Det blir skitbra. Nej, jag kan inte säga så här. Kom inte, jag vill vinna 10 lax snart. Jag kommer bara dra en superanalys. Mycket bra, Stora. Hör av dig bara. Det ska bli riktigt spännande då. Exclusive Anubis. Ja, det är så jävla dåligt med fiska. Luggen har väl tömt av det jävla kasinot. Shadow Raiders med. Men finns den här PN? Ja, det går fruktansvärt dåligt då. Men vi är inte färdiga. Det kan komma en skön vändning. Huvudsaken är att vi är tillbaka och sprider lite goa vibbar. Det är det absolut viktigaste. Kan man köpa här? Ja, det kan man göra. Blåser den för 3-8. Kom igen, för fan. Alla, de kommer sluta helt på svenska marknaden. Den enda som är kvar nu är Fredrik Rinaldo. Eller vad fan är Rinaldo? Eller vad fan han heter? Ronaldinho. Ja, Betsoft finns. Betsoft finns. Ronaldinho finns med. Vad fick vi nu? Den här är ganska bra. Gånger 5 och 12. Boom, pst, boom, boom, pst, boom. Nej, men jag tycker det är skönt. Alltså, saken är så här. Jag gillar när det är lite fart i chatten faktiskt. Det gör ingenting. Har jag dig på Snap, Oskar? Annars blir det lite svårt att svara. Dubbel nummer. Tjena på dig. Ja, det är du som är det stora. Det är du som sitter och väntar på att bidraget ska komma, gubben. Nej, jag tror jag är större än den mannen faktiskt. You cannot night. Krippa, han har ett finger med i varenda jävla spel. Helt potatis finns inte på den här. The bets of Raid the Wishes. Ta fram alla goa, jag kan visa vilka providers som finns. Men då får ni se till att hjälpa mig att vinna lite med. Inte 48 euro. Sweet Bonanza är pragmatic, det har de inte tyvärr. Ni kan gå in och checka. Vänta, jag kan skriva kasino, så kan ni gå in och titta. Kommer en vlogg från Råslätt? Jag vet inte, är det Råslätt vi bor på om man bor i Stadsparken? Jag tror inte att det är det. Det ligger något helt annat ställe här. Det var någon som sa jag vet inte fan. Har du löst beefen med Nils Legend? Jag har nog aldrig haft en beef med honom dock. Ja, för fan, klart man ska följa Luggo. Hjälp Luggo mot millarna. Jag ska fixa en Alibaba. Du får skriva igen. Det är så jävla många som har skrivit sen vi flyttade. Det kommer komma en nonsticker. Det kommer vara helt utan omsättningskrav på bonusen. Imorgon är min sida färdig. Så ni kan gå in och kolla. För då kommer det ligga alla kasinon som jag kommer spela på. Så kommer det finnas bonus och allting. Det kommer vara jättebra. Jättesmidigt med. Ja, Ernstberger kommer behöva. Jag kommer behöva modder snart. Ja, gör det Alibaba. Skriv. Stora hajen här. Tjena stora hajen. Vill ha en fiskbit? Vi vinner ju ingenting. Jag vet inte fan, Mariebo ligger ju inte så jävla långt härifrån. Vad fan är det? Det ligger en massa jävla villor här överallt. Jag ska kolla upp vart vi ligger. Nästa gång ska jag kolla upp vart det ligger. Jag ska fråga. Bymarken heter det väl? Ja, heter det bymarken? Det fan vet jag. Det är en massa jävla villor och bra bilar här. Det är mycket BMWs här uppe. Mycket lyxmärser. Fy fan, lugnare. Det kommer, det kommer. Vad heter även Krippa? Han heter Krippa Kräfta. Nej. Nu kommer jag då, skatter. Med ditt jävla myggbett. Nej, Råslätt är det garanterat inte. Det kan jag säga direkt. Alla. Ja, vem fan bryr sig om man motvikt säger. Jag vet inte. Räven äter höna. Just det, där gör han. Den här slotten ger ju inte ett skit heller. Den blir bokad för oss snart.
Stora, du har inte speciellt bra. Ska inte du gå och lägga dig snart så att du orkar upp till jobbet imorgon? Nej, just det, jag kom på. Du är arbetslös. Nu kör vi quickspin istället. Big Bag Wolf är riktigt fin. Gillar du Novomatic? You cannot lie, you cannot lie. Hur går det med Jacke? Jo då, det går bra med honom faktiskt. Jag är jävligt snabb i käften. Jag kan säga så här. Det finns ingen som kastar in en handduk här och jag inte torkar med män. Så långt kan vi säga. Men vi behöver en liten god balantebonus här snart. För att annars ligger vi riktigt jävla dåligt. Vad har ni gjort idag? Idag har vi tränat. Sen har vi varit köpt Nocco. Vi har varit och handlat. Vi har fixat klart i lyan. Man kan väl säga. Det är väl typ det har vi hunnit med. Ja, jag tror... Vad behöver jag hjälp med? Knappast att lyfta något i alla fall. Jag ska se till... Imorgon ska, har ni mer information. Hur går det med dokumentären? Vilken dokumentär? Jag ska inte vara med i någon dokumentär. Jag kände så här att min tid är alldeles för dyrbar. Knyta skorna behöver du hjälp med. Vilka av dem? Om jag samlar upp alla mina sneakers, gubben, så har vi över din månadslön. Jag har halva din årslön. Fan vad han är förbannad hela tiden. Min hemsida kommer komma imorgon. Nej, sidjäveln har inte elk heller. Jag är riktigt förbannad. Jag vill också ha elk. Här, nu händer det. Ja då, 49. Jag ska kolla på tigern efter. Ska damma av med Big Bad Wolf här dock. Det är så jävla kul. Saken är så här när jag streamar kasino. Ibland glömmer jag alltid bort och kollar om man vinner någonting. För jag är så jävla... online på chatten istället. Tjena, gumman, kom hit. Nej. Du måste visa det. Annars tror ju folk att du gjort slut med den gamla. Alla tror att du har stuckit och lämnat den gamla. Så behöver man spray också egentligen. Ja, det här är inte bra. Här då, nu jävlar kastar vi upp lite ljusgrubbor och skit. Låt han knyta dina skor. Vilka vill han knyta då? Dior, Gucci, Louis Vuitton, Alexander McQueen, Givenchy. Vilka vill du knyta? Nej, men jag provar lite Megaways nu. För jag hoppas på att det ska smälla till. Men den balanten verkar inte så jävla fin. När blir det utgång i Jönköping? Ja, men snart tänkte jag. Vi vill kraka lite i veckan nu. Vi säger man... Det är så jävla fullt när folk säger Givenchy. Man säger Givenchy. Givenchy. Nej, det vill jag. Joj. Ja. Jag vill lägga mig i torktumman. Nej, jag vill inte lägga mig i torktumman. Jag vill sitta och vinna något och inte 110 hela tiden. Vad kommer nia med världens idé? Skulle du vilja lägga dig i torktumlan? Novomatic då. Book of Raw Deluxe. Den här kan slå. You can approve I don't know. Nej, man kan inte säga förlorar faktiskt. Jag är ledsen, gubben. Har ni avkänt Givenchy? Tjena på det, Elliot! Jag känner snart att vi är hemma här. Vilken sida av backen? Oh, hur fan ska jag kunna veta det? Den som ligger mot vattnet. Om jag går ut här utanför och kollar rakt ner så ser jag vattnet. Så ligger det. Man kan säga, man skulle väl kunna säga att vi har havsutsikt. Gick gärna att... Kom igen nu då, för fan, ge mig en bok. Wolbert, har du inte sett? Det här är en av Casino Daddy's bästa, vad heter det, slots. Den här har de vunnit fruktansvärda som är pengar på. E tror jag, Klor, det är den absolut bästa. Men jag hoppas allt. Tjena på det, Twitch-arne. Fan vad kul att se det. Hoppas det är bra, gubben. Vinna en laptop. Ja, den är riktigt sjuk. Den här böckerna vill inte hamna på plats, känner jag. Nu så, 500 ring hit eller dit, det är man inte så jävla sugen på. You can't... Vad ska jag säga? Jag skiter i Nils legend, allvarligt talat. Men jag vet inte. Men folk pratar om jävla legend hela jävla team. Be Nils sitta och... Ha? Vem är det? Nils legend? Ja. Men han sitter och spelar slots, ja. Han sitter och... Balantan håller på att sjunka här nu. Vi började på 27. Nej, vi måste ha stor vinst nu. Det är riktigt jävla illa. Hade du kunnat jobba som säljare? Ja, det skulle jag faktiskt kunna göra. Men
Om jag skulle lägga ner allting skulle jag ändå kunna överleva ett bra tag. Men jag känner, jag är som jag sagt hela tiden, ge mig 2 månader så keep on fire på tuben igen. Och vad ska de andra göra då? Det var inte riktigt det här vi ville. Nej, men ibland kan man inte lyckas med allting. Det är så jävla simpelt. Nej, storvinsten kommer absolut inte komma här. Tjena på dig Jenny Danne, hoppas det toppen med dig gubben. Men vodka sour, vi är aldrig på dansgolvet då, för vi har ju alltid drinkbord, så vi kan stå och dansa vid bordet samtidigt som vi dricker goa flask. Ja, men om man går ut på vår parkering och kollar rakt ner för backen så ser man vattnet. Så långt är det. Ja, det är... Vi ska börja spela CS med. Vi kommer dela upp streams, så vi kommer spela lite CS-matcher. Och sen så kommer vi lira lite La Casino. La Casino! La Casino! But today, no wins. Ah, Mutai! Ja, det kan ni få, Alibaba. Hans Stig kan inte läsa. Han vill ha fast lön. Vem fick så? Ja, det lät sig som världens sämsta. Den här jäveln. Ja, Nils Legend. Ja, vad bra. Ja, för fan, det kan han göra. Nu då, kom igen nu för fan. Jag skulle behöva en näspe, kan jag säga. Jag har inte tagit en näspe på. Kom igen nu för fan. Med lite skatte, lite tajmaj. Ska du träffa Luggen snart? Ska jag träffa honom i veckan faktiskt. Vi tänkte dra ut och röra lite på hälarna. Jag sitter och streamar nu gubben nu. Vart är balanten? Ja, den sjunker. Vi börjar på en fin skön balante. Den är på väg ner. Hjärta Jocke, stora, nu vet ju vi att du är helt utvecklingsstörd, men det är snyggt jobbat. Nu då? Och nu jävlar! Men det är det här jag säger, 96 rakt in! Nu då, kom igen nu för fan! Mai Tai! Nej! Så allvarligt talat, ibland vet jag inte. Ner till Prima Pizzeria imorgon om du vill ha en dunder. Du, jag kan säga så här, nu vart jag sugen på pizza kan jag säga. Vad sa du? Åh oh, nej, vi är sugna på pizza igen. Inte jag. Varför är inte du sugen på pizza nu då? Det enda jag gjort är att äta. Vi kör så jävla sjukt benpass. Ja, det var riktigt. Vi körde ett riktigt jävla sjukt benpass, ska jag säga. Jag hör ifall du varvar med någon bil. Kom igen då, för fan. Nej, det är så jävla illa det här alltså. Jag är aldrig otrevlig mot människor som förtjänar att jag är trevlig mot dem. Jag är bara otrevlig mot er som följer Rask och Andrews konten. De lösa. Ja, den här levererar inte speciellt bra då. Nu då. Det blir aldrig mer någon time-eye heller. Jag tar emot och tackar. Bor du centralt i Sprit under Ultra? Boendet har vi inte bokat än, det väntar vi alltid med. Vi ska hitta något bra, det beror på hur många vi är som ska åka. Vi har 2 stycken till som ska lämna besked. Så vi måste veta how many people we are. Tiger Glory tror jag den heter, den är fin, den kan vi kolla. Oj, hjärtan. Tiger Glory. Nej, den hade de inte heller. Har de något spel? Varför blev det just Jönköping? Nej, men alltså jag känner folk här och Nia känner också folk här. Sen är det en skön blandning att bo här. Liksom det är nära till Skåne, nära till Östergötland. Så att, det har varit bra faktiskt. Ska du till Opa eller? Nej, jag har Chloe på söndag igen. Så att, jag kan inte gå ut i helgen, så jag kommer gå ut i veckan istället. Ni måste börja, jag kan säga så här att med handen, jag behöver inte jobba. Jag behöver absolut inte ha ett vanligt jobb. Jag behöver inte tänka så långt. Ja, vi får fan dra lite goaslott. Nej, de har tyvärr inte Pragmatic eller Hacksaw. De här lirar lite goa gamla slott. Så mycket megaway-slott och sånt. Ja, jag tycker också det är viktigt. Det här är ju riktiga slott. Det här är sån här som streamersen alltid spelar. Det är sån här du kan vinna supermycket på. Jag kommer åka och kryss...